Hej på er. Ja, då var det fredag igen, ja. Och idag vi kör på ja, stream. Det blir stream vid av fan runt ja, 3:30. Ja, vi säger 4, men så är jag kanske inne lite tid det är i streamen, så det är bara att komma in och länk till streamen finns i beskrivning. Så kom gärna in och säg ja, håll mig lite sällskap så får ni ha det så gött så länge. Hej då!